Hey, Maya. Hey. Cute city. Sandman. Denna skål. Skål. Fantastisk dotter du har. Om jag bara kunde förstå vad hon såg hos honom där. För att du inte är som alla andra. Säg att det är du och jag. Du och jag. Vad händer? Elsa! Jag trodde bara inte att du var sån som imponerades och sånt här. Hur länge har du hållit på? Men du vet hur Sebastian är. Vad säger du, Hanna? Nej, men alltså, Maja, du fattar verkligen ingenting. Jag trodde verkligen att han skulle skärpa till sig när du kom med. Jag trodde att jag kunde rädda honom. Maja Norberg. Och de har informerat mig om att du är misstänkt för mord. Vad hände egentligen i klassrummet?